Och detta arkitekturupproret det har fått voldsom folklig støtte, så man lurer på vad är det de säger? Jo, det de säger det är att våra byer, våra gator, våra platser mangler variation. Det har blivit monotoni och manglig helhet som svära giganter som kolliderar och på något avviser varandra istället för danne kontinuerliga väggar där vi är. Får man hur ska man finna ut av det och komma denna savne som detta uttrycker i möte? Jo, då är det inte först och främst kanske att starta med kopiering. Det kan vara att det också är nödvändigt. För exempel om ett hus i ett sörlandshus bränner ned, så bör man alltså då betänka om man laver en ny kontrastkasse i förhåll till det. Nej då, man genuppbygger det som stod där, så det är tillåt och också kopiera. Men vad är det man ska i modern arkitektur vidareföra? Jo, det är de grundprinciperna som ligger bak det vi betraktar som variation. Dette savne uttryckes med önsk om variation och ornament mot efterkrigstidens massebyggeri som är helt förståelig, hvor teknologi och rationalitet var det som bestämde det hela. Man skulle bygga fort. Folk skulle ha tak över huvudet efter kriget. Högst förståeligt. Men det är ju 80 år sedan. Nu måste man hålla upp med detta. Nu måste man vri huvudet, vi arkitekter måste vri huvudet och spöra vad är det på vilken måte kan vi komma dem i möte? Efter min mening är det att gå som en sporhund efter de principerna som ger variation. Och då spör man sig också, varför har man inte lagt vett på gator, platser och parker? Utifrån den devisen om att estetik inte är tillåt, skönhet i gåsöjne inte är tillåt, när det är där vi alla upphåller oss. Det är ju vårt fällesrum, estetik för att bara säga det slik. Men estetik är inte påfund. Estetik måste springa ut från en bruk och en funktion. Och då är mitt spörsmål: vad är en gate? Eller låt mig säga det lite rart, vad gör en gate? Det är ju helt upplagt. Den leder dig från ett sted till ett annat. Det är poängen med en gate. En plats ska omsluta dig så du sätter dig ned med drinken, för att säga det sånt. Och ett kvartal, boligkvartal, är slik att du ska ha flaggstangen och julefrokosten, för att säga det sånt. Så där ska man slå sig ned. Men en gata är kontinuerlig bevegelse. Och det principet de hade på 1800-talet var att man skulle söka så gott man kunde och få ett mål för gatan, det du beveger dig mot. Och detta målet skulle betonas som en ändpunkt på gatan. Ett point de vue, som det heter på fransk. Och det nästa punktet är att en gata är flankert av individuella gårdar. Dessa gårdar ligger tätt i tätt i tätt och danner väggar som understryker kontinuiteten i gatans funktion mot ändpunkten. Och då ser man att det är nästan samma gesimshöjde och de repeterar vissa motiver som jag gärna vill komma in på när det gäller vad vi förstår av enkeltgårdene som individer. Tillsammans dannar detta ett fällesskap som är allemans eje och som vi nå må ta alvorligt.